hur gammal du är? Ja, jag är 86 år gammal. Berätta med egna ord vad som hände den första april. Ja, jag satt ju där på verandan när den unge mannen som är granne kom och satte sig bredvid mig. Kände du mannen? Ja, lite grann. Han bor ju som sagt var granne. Vad hände efter att han hade satt sig? Ja, han berättade att han tyckte om äldre kvinnor och att jag var mycket sexig. Och så började han smeta mig på låren. Hindrade ni honom? Nej, det gjorde jag inte. Varför inte? Nej, det kändes så skönt. Ingen som har gjort så med mig sedan min Albert dog för 30 år sedan. Och sen? Ja, sen smekte han mig på brösten. Och sen då? Ja, jag blev alldeles het i hela kroppen och jag har inte mått så bra på åratal. Nej, hindrade honom inte? Nej, det gjorde jag inte. Varför inte det? Nej, det var så skönt så. Ja. Men vad hände sen då?